Där, den är tillbaka. Den slåss, den slåss. Kolla på, uppkäftig. Gick fram, slog till den och sen gick in. Se vilken är mer muskulös. En del pilar, ja. Alltså, de sätter ju sig. Han borde... Typ backa till en, hoppa fram och så springer på en slå i huvudet eller något. De vet inte, kan tädda det på. Jag blir irriterad. Ja, han står faktiskt där. Shit. Va? Äldre då? Nej, jag råkar ju tappa min fackla. Man kan inte mata eller göra medvetslös eller något sånt där. Så. Konstig sak.